Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Från torp till hus. Idag ska vi montera en kamin, en Contura i61 med värmemagasin. Och det får man montera själv, både skorsten och kamin. Men man måste göra en bygganmälan till kommun först och så måste man få ett startbesked innan man startar. Eftersom det är en öppen planlösning här så är det inte riktigt till samma tillväga på något sätt som en vanlig enplans- eller tvåplansvilla. Nu är det så att kaminen ska stå här, mitt emellan fönstren och här uppe. Och då kommer det alltså bli en synlig utanpåliggande skorsten som följer taket. Det kommer bli riktigt läckert i detta hus. Det kommer bli maffigt, alla svarta detaljer som går hand i hand. Om vi nu istället hade valt att göra som traditionellt, kaminen och sen skorstenen rakt upp, då hade det varit så att skorstenen hade kommit nästan precis här vid takfot på utsidan. Då hade vi fått betydligt mycket mindre skorsten här inne, men betydligt mycket mer skorsten där uppe. De gamla reglerna, de sa 1 meter över nock. Nu 2023 så är det 1 meter över takyta, alltså tegel. 1 meter över tegel. Eller upp till nock, mynna till nock. Så ska vi gå härifrån takfot så hade vi ändå behövt komma i samma liv som nocken. Och vi har vårt nybygge som är väldigt, väldigt högt. Så att, med andra ord så hade vi behövt komma upp till nock på nya huset. Vilket vi även kommer göra nu, men det kommer inte se så fullkomligt konstigt ut. Det finns lite andra saker man skulle kunna göra. Sätta en rökgasfläkt till exempel. Känner du dig lite osäker så kan Elda-butiken i Norrköping hjälpa dig hela vägen från start till mål. Börjar vi med att lägga ut lite trasmattor så vi inte gör några skador här på golvet, så börjar vi bära in saker för att börja montera. Caught behind Venetian blinds, out of reach for the city lights. This ain't where I belong. Hey, look at me, man, what I've become. I've been running east, looking for a sunset, digging deep since 99. What I thought was gone was sitting in my pocket in plain sight all along. I think it's time for me to go, burn all bridges. All I know, I got lost along the way, fell between the foam, pulling stitches. Time to let go. Jaha, härligt med tjocka väggar då. Det här är första steget, vad är det du gör? Nu ska vi göra lite tilluft till kamin. Men det ser ut att vara lite arbete för att få upp det här hålet. Med en vägg som är säkert 50-60 cm. Men det är bara att fortsätta och trassla på. Nu är det äntligen dags att börja. Han börjar stå lite på plats här, men tillluftshålet tog ut på tiden. Som sagt, ni såg ju hur tjocka väggarna var. Så vi kommer inte bli färdiga idag. Men vi ska i alla fall få den på plats här. Det som är fördelen med denna Contura i61 är att den har en värmeskyddsplåt som vi har satt här på baksidan. Och det här kommer vara den absolut snyggaste kaminen jag har monterat. För du kommer kunna ha den här direkt mot väggen. Resultatet kommer bli helt fantastiskt. Vi fortsätter ett tag till, men det börjar ju skymma. Så, nu har det varit mycket om och men med den här tilluften. Vi fick ju avsluta lite igår för det var lite saknat så vi kunde inte få till det.
Nu har vi fixat till luften och det var ju ett rent jävla helvete att komma igenom den här stockväggen. Så mycket tid på det här går. Det som är att tänka på då, det är ju att det här är ändå en ny standard. Så ett tätt hus. Det är ett gammalt hus men ett nytt hus. Jag har fått lite kommentarer långt tillbaka. Och det kanske man inte riktigt har utvärderat eller utvecklat. Men då är det ju så att tätt hus, plast i väggarna. Stockväggen lever sitt eget liv. Sen så är det en extra vägg som står utanpå den delen. Så att vi har stockväggen. Och sen så är det luft här emellan. Och sen är det en ny vägg med plast då, som följer nybyggnadsstandard. Det här nu när man monterar till luft och går igenom den här täta delen så vill man ju täta det. Vilket för oss blir mycket svårare nu när det är så här tjockt. Det är en kondensisolering på den här slangen som vi stack ut genom väggen. Och det vi har gjort eftersom vi kommer inte åt att tejpa eller göra något annat. Så vi har tryckt i en hel flaska med fogskum runt om så förhoppningsvis så tätar det nu. Men då återstår att se. Nu ska vi börja med att montera värmemagasinet. Och när vi väl har gjort det så ska vi faktiskt börja med att hålla på med skorstenen. Det blir väl inte så mycket att förklara i det. Vi bara kör igång. Om man kollar lite på det här med värmemagasin, det är ju ett tillval och det går att beställa på de flesta spisarna. Just på denna spis med värmemagasin så kommer vi kunna lagra värmen ungefär mellan 10 till 12 timmar. Så att gör man så att man investerar i en ny spis så tycker jag även att man ska välja en spis som går att lägga till då värmemagasin på. För det är en mysfaktor men någonstans i det hela så ska vi känna ihop till det här och det är just att minska på energikostnaden. Ta ett mått härifrån, upp hit, en specialböj och sen raka vägen upp då. Och sen kommer vi sätta en liten schysst plåt här då. Så att vi fortsätter med vinkeln, upp likadant och sen så kommer vi gå över till en elisolerad skorstensrör som ligger grövre än det här. Och sen fortsätter vi rakt upp på taket och där har jag redan förberett. Och så här läckert blev det med skorsten. Så nu återgår vi igen till kaminmontaget. Och nu håller vi på att montera själva kaminen. Och det enda man behöver göra då är att följa monteringsanvisningen till punkt och pricka. Besiktat, godkänt och nu är det bara att elda. Resultatet var ju som sagt helt fantastiskt. Det var så riktigt fruktansvärt snyggt. Och jag är så jäkla nöjd. Det är inte bara otroligt fint att kolla på. Det värmer även otroligt bra. Så det här var en investering för detta hus i alla fall. Så att jag är nöjd. Med det sagt så ska vi även kika på detta vedställ. Som en av er faktiskt ska få. För man vill kunna bära in lite ved och förvara det på ett smidigt sätt. Så det har jag faktiskt fått att ge till någon av er ifrån Elda-butiken i Norrköping. Och är det så att du vill ha ett sånt så
är de även återförsäljare, så att då hittar ni det här. Men just detta exemplar ska en av er faktiskt få. Ska vi kika lite närmare på, va? Bra storlek och du kan fortfarande bära det. Och sen framförallt ser det riktigt snyggt ut. Lämna en kommentar av vad ni har för spis eller eldningskälla här nedan, så ska en av er få just det här vedstället. Vinnarna av det här kommer faktiskt presenteras både här på YouTube men även på Instagram. Så följer ni inte redan där, så in och gör det. Och det gäller ju precis som i förra avsnittet där med SVs lim som ett gäng av er faktiskt också ska få. Vinnarna kommer ut här inom kort. Tusen tack för att ni har kollat på det här avsnittet och mycket mer blir det. Ha det fint så länge, så hörs vi. Hej då!